Hej, i förberedande uppgift till kursens första laboration skulle ni titta på en filterkrets som består av ett motstånd och en kondensator likt vårt vanliga lågpassfilter. Men nu ska det sitta ett till motstånd parallellkopplat med kondensatorn vid utgångsnoden av den här kretsen. Det vi är alltså intresserade av är utgångsspänning U-ut som funktion av ingångsspänning U-in om vi har ett motstånd R1, en kondensator C och ett motstånd R2. Det ni ska komma ihåg är att ZC, kondensatorns komplexa impedans, är 1 genom J omega C, där J kvadrat är lika med minus 1 och omega är lika med 2 pi f omega vinkelfrekvens, f vår vanliga tekniska frekvens. Vad kan vi se i den här kretsen? Jo, vi ser att vi har en parallellkoppling av två impedanser. Och som för motstånd så gäller att den här parallellkopplingens impedans kan vi uttrycka på det här viset. 1 genom R2 plus 1 genom ZC. Vi kan sätta in vad ZC var för någonting och då står det att den här impedansen är 1 genom R2 plus J omega C, eftersom 1 genom ZC är just det där. Med det så kan vi ställa upp vår överföringsfunktion. Så vi har att U ut genom U in är den här kvoten där vi har den impedans som vi mäter över i täljare och nämnare, alltså ZP står här och här. ZP ska det vara. ZP plus serieresistansen är 1. Vi tycker inte om att ha ZP både i täljare och nämnare och därför förkortar vi genom ZP och uttrycket ser ut så här. 1 genom 1 plus är 1 genom ZP. Nu sätter vi in vad ZP var för någonting och då får vi att det här är lika med 1 genom 1 plus är 1 gånger 1 genom ZP. Det betyder det 1 genom R2 plus J omega C i parenteser. Vi multiplicerar ut parentesen och vi får att det är 1 genom 1 plus är 1 genom R2 plus J omega C gånger R1. Vi kan skriva det ytterligare på ett bättre sätt och så står det att U ut genom U in är lika med. Den här ettan kan vi uttrycka som R2 genom R2 och så står det faktiskt att det är 1 genom R2 genom R2 plus R1 genom R2 plus J omega C är 1 eller 1 genom R1 plus R2 delat med R2 plus J omega C är 1. Vi är intresserade av hur det här filtret beter sig för olika frekvenser, så det som vi gör nu är att ta fram absolutvärdet och fasen och titta vad de gör för olika frekvenser. Så vi tittar på U ut genom U in i absolut värde
Och då är det ju ett genom roten ur nämnarens realdel i kvadrat plus nämnarens imaginärdel i kvadrat. Det betyder vi har här är 1 plus R2 delat på R2 i kvadrat plus omega kvadrat C kvadrat R1 kvadrat. Och vi frågar, vad gör den här kvoten för olika frekvenser? Speciellt, vad gäller för omega mot 0? För låga frekvenser. För låga frekvenser försvinner den här högre termen och vi får att absolutvärdet ut genom UN för låga frekvenser, som kommer att vara vårt passband, är faktiskt 1 genom roten ur R1 plus R2 genom R2 i kvadrat. Men det är ju samma som R2 genom R1 plus R2. Det är spänningsdelaren som vi har här i ketsen. När vi tittar bara på R1 och R2 för låga frekvenser syns inte kondensatorn. Och det som är kvar är just den här spänningsdelaren R1 och R2. Vad händer för oändligt höga frekvenser med det här uttrycket U ut genom U in? För oändligt höga frekvenser blir den här högre termen oändligt stor. Den står i nämnaren, så det här går mot 0. Vi har alltså ett beteende som vi kan skissa i en graf där vi har en frekvensaxel och vi tittar på absolutvärdet U ut genom U in på en linjär skala, så ser vi att den går från ett värde här uppe som är den här kvoten. R2 genom R1 plus R2 ner till 0 för oändligt höga frekvenser. Vi har en brutfrekvens som ligger här, F0, som ligger 1 genom roten ur 2 under passbandet. Det betyder 1 genom roten ur 2 gånger R2 genom R1 plus R2 blir vår brutfrekvens. Så hur hittar vi den? Jo, vi tar vårt uttryck som är absolutvärdet av ut genom u in. Det betyder 1 genom roten ur R1 plus R2 genom R2 i kvadrat plus omega 0 kvadrat C kvadrat R1 kvadrat. Det här uttrycket ska vara lika med 1 genom roten ur 2 gånger R2 genom R1 plus R2. Men vi såg ju precis innan att vi kan skriva det också som det här märkliga uttrycket. Så vi kan skriva det som 1 genom roten ur 2 gånger R1 plus R2 genom R2 kvadrat. Återigen så ser vi att vi har bara de här rötterna att ta hänsyn till. Och det betyder vi kan ställa upp att om de här uttrycken ska vara lika så måste R1 plus R2 genom R2 kvadrat plus omega 0 kvadrat C kvadrat
är 1 kvadrat. Roten ur detta måste vara samma som roten ur 2 gånger R1 plus R2 genom R2 kvadrat. Vi kan kvadrera utan att vi måste ta hänsyn till någonting. Vi har bara positiva motstånd, positiva frekvenser och positiva kondensatorer. Så det som står här är R1 plus R2 genom R2 i kvadrat plus omega 0 kvadrat C kvadrat R1 kvadrat ska vara lika med 2 gånger R1 plus R2 genom R2 i kvadrat. Vi tar den här termen och drar den till den andra sidan. Och så står det faktiskt att det är omega 0 kvadrat C kvadrat R1 kvadrat ska vara lika med R1 plus R2 genom R2 i kvadrat. Vi kan dra roten ur alla termer och så står det faktiskt att omega 0 C R1 är lika med R1 plus R2 genom R2. Och så får vi att omega 0 är lika med R1 plus R2 genom R2 gånger 1 genom CR1. Vi kan ta R1 till den här kvoten som bara innehåller motstånd. Så står det att det är R1 plus R2 delat med R1 gånger R2 gånger 1 genom C. Men vad är det här för term nu? Om ni kommer ihåg hur det var med parallellkopplade motstånd. Vi hade 2 parallellkopplade motstånd i mättekniken, R1 och R2. Och så kunde vi skriva att R, den totala resistansen här, det är samma som 1 genom 1 genom R1 plus 1 genom R2. Men det kan vi också skriva om vi tar de här 2 bråken på samma nämnare som R1 gånger R2 delat med R1 plus R2. Det är 1 genom den här termen. Det betyder att omega 0 är 1 genom R1 parallellkopplat R2 gånger C och F0 är lika med 1 genom 2 pi R1 parallellkopplat R2 gånger C. Sen har vi kvar att titta på fasen. Och fasen för den här kretsen får vi genom att titta på U ut genom U in som var 1 genom. Vi bläddrar tillbaka. Här hade vi uttrycket 1 genom R1 plus R2 genom R2 plus J omega CR1. 1 genom R1 plus R2 delat med R2 plus J omega CR1. Och vi multiplicerar med nämnarens komplexa konjugat delat genom sig själv. Det betyder vi multiplicerar med R1 plus R2 delat med R2 minus J omega CR1 delat med R1 plus R2 genom R2 minus J omega CR1. Vi multiplicerar ut och får att det alltså är R1 plus R2 delat på R2
minus J Omega CR1 delat med R1 plus R2 genom R2 kvadrat. Den term gånger den term. De blandade termerna försvinner igen eftersom vi har plus J Omega CR1 minus J Omega CR1. Så produkten av de här två imaginära termerna blir plus omega kvadrat c kvadrat r1 kvadrat. Och vi kan skriva det som r1 plus r2 genom r2 minus j omega cr1 genom en godtycklig nämnare. Fasvinkeln phi får vi som argument av u ut genom u in och det är arcus tangens av imaginär del genom real del. Imaginär delen har vi här. Och realdelen har vi här. Så det är lika med arcus tangens av minus omega cr1 delat med r1 plus r2 delat genom R2. Det är samma som vi kan ta det här minustecknet och ställa framför arcus tangens-funktionen. Så det är minus arcus tangens av C gånger R1 gånger R2 delat med R1 plus R2. Här har vi det här uttrycket igen. Så det är minus arcus tangens av C gånger R1 parallellkopplat R2. Och jag har tappat ett omega här. Förstås ska det vara så här. Omega C. Vad betyder det för låga och höga frekvenser? Om vi tittar och skickar omega mot 0, då blir hela argumentet 0 och vår phi blir minus arctan av 0 som är 0 grader och om vi skickar omega mot oändligt, då blir även det argumentet här oändligt stort, det betyder vår fasvinkel är minus arcus tangens av oändligt. Och det är faktiskt minus 90 grader.